mig eller ej. Ibland så strular det väldigt när man ska köra live. Men jag hade tänkt börja så här i alla fall. Hej allihopa! Här står jag och ska göra en live med er. Jag hoppas att ni kan komma in och Viktor, jag kan tänka mig att ljudet klipper lite granna. Därför att jag är ute och ska gå efter Indalsälven. Så jag står på bron här. Här rinner Mångån heter den. Jag hoppas att ni hör mig. Jag heter Marie Rödemark. Jag har varit lärare i 35 år. Och jag älskar att lära mig språk och att lära ut språk. Jag hoppas att ni ser mig. Jag har inte sett några kommentarer än. Men jag hoppas att den här liven syns i alla fall. Det här kallas för fiskestigen. Nu ser jag att någon skriver någonting men jag står lite långt bort. Det här kallas för fiskestigen. Och jag tänkte ta med er på en promenad utefter Indalsälven. Jag bor i Duved i Åre kommun. Det ligger ungefär 65 mil norrut ifrån Stockholm. 65 mil, det är 650 kilometer. En svensk mil är 10 kilometer. Ja, då ska vi ta en liten promenad. Välkomna allihopa. Lite strul med live igen. Ja, jag är alltså här. Den här lilla bäcken heter Mångån. Och som ni ser så är det väldigt klart vatten. Man ser stenarna på botten. Ser ni? Den porlar. Man kan till och med dricka det här vattnet. Så klart och rent är det. Det kommer ifrån fjället. Här kan man även fiska. Många kommer hit för att fiska. Och då måste man köpa fiskekort. Så det står att man kan köpa fiskekort. Det krävs ett giltigt fiskekort som du enkelt köper online. Så nu ska jag gå den här stigen. Nej, jag ska inte röra något mer. Nu är det perfekt. Nu kommer det sådana som cyklar här. Så jag ska se vart de tar vägen. Om de ska cykla på fiskestigen eller ej så ska jag låta dem cykla först. Hej hej! Ska ni cykla fiskestigen? Ja. Jag kör ju live på söndagar. Så där, då ska vi gå. Nu ska ni få se vilken fantastisk natur jag har. Den här promenaden som jag ska gå med er, den ligger bara 1,5 kilometer från där jag bor. Och här, hör ni hur det porlar? Det är så fridfullt. Här ska ni få se. Nu ska jag gå här. Här ser ni att löven har börjat falla redan. Ser ni att det finns gula löv? På träden så... ja, Indalsälven den rinner... Den är väldigt lång. Okej, jag tar bort den. Vad synd att ni inte kan höra hur det porlar. Men jag har en sån här på. Så det kanske är det som tar bort ljudet. Jag vet inte.
Men vi börjar redan få höst här. 360 grader, det vet jag faktiskt inte om jag kan ställa in den på 360 grader. Indalsälven går i alla fall, den börjar alldeles bara några mil uppför här. Och sen går den ända till Sundsvall. Så den går egentligen genom hela Sverige. Det är fantastiskt vackert här. Och man kan alltså dricka det här vattnet. Det är så klart vatten så man kan dricka det. Så nu ska jag ta med er. Det är lite lerigt. Nu ska vi se. Okej, här är det lite lerigt. Men ni ser att det är gula löv. Löven har redan börjat falla. Och den här stigen, den kallas för fiskestigen. Och jag ska ta med er på en promenad utefter fiskestigen. 1,5 kilometer från där jag bor så finns den här stigen. Det är ganska otroligt. Vi har fantastisk natur där jag bor. Många kommer hit och firar semester. Och här faller löven verkligen. Om jag gör så här. Så bara ramlar det ner löv. Det faller löv. Vi börjar få höst. Löven blir gula. Många i Sverige åker hit på semester. För att vi har sån otroligt fantastisk natur här. Och den här promenaden, den hade jag tänkt gå med er redan i juni. Men varje söndag har det bara regnat och regnat och regnat. Man kan se att här ser ni. Här cyklar de. Så det är väldigt många som cyklar terrängcykling i Åre och Duved. Det är lite kladdigt men inte så mycket. Vi har haft fantastiskt fint väder i torsdag, fredag, lördag. Jag ska bara fälla upp de här. Torsdag, fredag, lördag så var det helt otroligt fantastiskt väder. Vi hade nog 22 grader varmt. Och det är väldigt varmt för att vara här. Så det är lite hinder på vägen ibland. Vi har en bäver som bor här. Och bävern fäller träd. Så här är det lite träd överallt som bävern bor i den här bäcken, i den här ån. Här är det bara skog, men snart kommer vi komma så att ni ser Indalsälven. Ni ser, det är lite kullfallna träd. Ska ta mig över. Lite geggigt, men jag har bra skor. Det finns väldigt mycket blommor på våren här. Och jag hade tänkt visa er massor med blommor. Men nu är det höst och blommorna försvinner. Vad tycker ni om att vara i naturen? Bor ni nära någon skog? Lerigt. Eller måste ni åka långt för att komma till en skog? Ibland blir jag lite nervös. Om man tittar ner här. Så är det. Ser ni de där tassarna där? Jag hoppas att det är en hund. Det finns björn här. Så om jag träffar på en björn. Ja, då får ni säga. Och jag försvinner ur bild. Då får ni ringa till ambulansen eller något. Men björnarna brukar vara rädda när man går. De hör ju
massa ljud. Så när man pratar så brukar björnarna försvinna om de inte har barn. Oj, är ljudet så högt att hörlurarna nästan går sönder? Vet inte hur jag ska ställa in det. Jag har bara den här lilla micken. Du får sänka ljudet kanske. Nej, vad bra. Det var inga björnavtryck det där, så säger Stefan. Men vi har väldigt mycket vilda djur här. Här är det lite oländlig. Nu hann jag inte läsa vad det stod. Snart är jag framme vid Indalsälven. Så ska ni få se. Oj! Här är det bara lera. Men ni ser vad mycket blad det är. Löv som har fallit. Nu ska jag försöka gå här. Jag får bli lerig. Helt enkelt. Det här är ganska så orörd skog. Det har inte varit någon som har avverkat här. Wow, ser ni? Så det är gammal skog med gamla rötter. Men det märks att det har regnat mycket i sommar, för jag får verkligen hoppa över. Nu ska jag göra ett hopp här. Det har regnat väldigt mycket. Och det har inte hunnit torka upp marken. Den här naturen tycker jag om. Ni ser när det finns fullt med rötter. Det här är trädrötter som kommer upp. Och det är ett rotsystem överallt. Och sen rätt som det är så står det en liten soffa under en gran. Så här kan man sätta sig och vila till exempel. Man måste nästan huka sig ner lite för att det är så, granen växer så långt ner. Här blir det nästan lite mörkt. Därför att det är ganska tät skog ovanför. Det är gamla granar. Jag tänkte att jag skulle se ifall det finns några växter som vi kan prata om. Jo, det kommer svamp. Det finns ju mycket olika typer av svamp. Men jag är ganska dålig på svamp, så jag äter nästan bara kantareller. Här har vi ormbunke, heter det. Och svamp. Många olika typer utav svamp. Där har vi en. Det är mycket mossa. Det här kallas för mossa. Brukar ni vara ute i skogen och plocka svamp och bär? I våra skogar så finns det otroligt mycket svamp och bär. Hej alla nya som kommer. Så förra året så plockade jag säkert, kan jag ha plockat 10 eller 15 kilo lingon. Månsken har varit i skogen i morse. Jo, här är det ganska fantastiskt. Här är en gammal gran. Ser ni? Här har ni lav. Det här är skägglav. Och det växer, ser ni att det växer på grenarna överallt på hela trädet. Och de säger att finns det skägglav som växer på träden, då finns det inga föroreningar. Då är det ren luft. Så vad händer med dig idag? Jag väntar otåligt på videon varje söndag. Ja, det blir lite strul. Jag tror YouTube har gjort någon förändring så att
så fort jag sätter igång en live, då är det... Jag har ställt in alltihopa, men så blir det fel i alla fall. Jättekonstigt. Ja, den här heter faktiskt inte mossa. Utan det här, just de här trådarna som hänger, liksom, det är lav. Renarna äter lav. Jag vet inte riktigt vad det är för skillnad på mossa och lav. Men här bakom mig så rinner Indalsälven. Stor älv är det. Men vi ska gå till vattenfallet. Det här är en gammal skog. Och i gamla skogar, där får skogen vara i fred, kan man säga. Om ett träd ramlar ner. Det här trädet har antagligen blåst sönder. Det ser ut som det har splittrats. Ni ser. Här har trädet splittrats. Och sen har det fått ligga kvar. Och det här är bra för alla djuren. Man ser att det har blåst mycket. Det ligger träd lite kors och tvärs i skogen. Där har vi ett träd som har legat länge. Det är fullt med mossa på trädet. Det luktar väldigt gott i skogen här. Man får en doft av mossa och jord. Ja, i alla träd så hänger skägglav. Har ni, alltså skägglav, det heter skägglav för det ser ut som liksom, om man tar en bit så här, så skulle det kunna vara skägg. Kanske kan sätta den så här som en mustasch. Så det här är skägglav. Jag tror faktiskt att man kan göra någonting med det. Att det är något medicinskt även med skägglaven. Så jag går på en liten stig som är full med gula löv. Det börjar faktiskt att bli höst här. Jag ska snart komma fram till ett litet vattenfall. Men idag är det fint väder. Så idag kan jag gå i skogen. Jag tror inte det finns någon svamp här, för det här är en ganska vanlig skog. Ni ser, här är det fullt med omkullfallna träd. Väldigt många djur tycker om att vara i mörkna träd. De bor där. Ja, jag fortsätter min vandring. Här brukar vi gå. Det här är som en skön promenad. Jag undrar vilken väg jag ska ta. Här delar sig stigen. Antingen så kan jag gå ditåt. Men det ser ut att vara väldigt många nedfallna träd. Eller också så kan jag gå hitåt. Oj! Tack så hemskt mycket, Bobba. Jag är så ovan. Så jag tror jag tar den här vägen. Om ni är på semester i norra Sverige, så får ni skriva i kommentarerna till mig. Om ni är här i Åre-Duved, så ska jag hjälpa er vart ni kan gå någonstans. Här måste det ha varit en stor storm. Det ligger träd överallt. Vi har haft ganska... Jag tycker det har varit... Idag, hur många grader vi har idag? Precis när jag åkte var det 15 grader idag. Men jag tror att det har blivit varmare nu, för nu har solen kommit fram. Och sen ser man på mina händer. Jag har fortfarande kvar skägglaven. Vi har målat i... Ja, hela torsdagen målade vi. Och hela lördagen. Och så lite idag har vi målat.
Vi håller på att måla våra garagedörrar. Därför att de hade bara spruckit. Så vi var först tvungna att skrapa färg. Vi hade värmepistol och värmde upp färgen så att det var lättare att skrapa. Och sen har vi grundmålat och sen har vi målat 2 gånger. Så därför är jag ganska färgig. Ja, den här stigen är lite... Ja, det är ingen stig så där som är lätt att gå på. Ni ska få se här framme. Jag hoppas det inte är för mycket vatten i det här diket. Nej, det var inte. Det går upp och ner och upp och ner. Här ser man inte. Men det går ganska... Här är det som en... nästan som ett dike. Jag fortsätter att gå. Så får ni se. Just ja, här framme är det så vackra rötter av träden. Jag tror att det har spolats bort jord. Ser ni? Det ser ut som ett konstverk. Här, vilka stora rötter som kommer ifrån det här trädet. Det är en gran. En jättestor gran. Men här har det blåst ner ganska mycket träd. Jag tror inte jag skulle vilja gå här när det blåser. För när det blåser så är det här väldigt... Oj, vilka rötter jag går över. När det blåser så tror jag inte att de här träden är jättesäkra. Utan de kan nog ramla ner för de är ganska så gamla. Vissa cyklar här. Alltså... Jag ser cykelspår och då måste de ju bära cyklarna över alla nedfallna träd. Och det är inte ett naturreservat. Titta bakom mig nu. Här är Indalsälven. Den är väldigt bred. Och på andra sidan så har vi ett fjäll. Så det här är nog inte ett naturreservat faktiskt, utan det är, ja, helt vanlig skog kan man säga. Men otroligt vackert. Här är det ganska brant ner. Men det kommer snart några klippor. Vi har gjort så här att vi brukar, om vi ska ta en kvällspromenad när det är riktigt fint väder och vi har besökare här. Då kan vi... Ja, man kan simma här. Fast det är 14-15 grader. 14-15 grader. Det blir inte så jättevarmt i Indalsälven. Så man får vara modig. Och man måste tycka om att bada kallt. Här kommer en ganska så brant nedförsbacke här. Så jag måste nog hålla mig i ett träd. Jag ska hålla mig i det där trädet. Det är lite halt för att det har regnat. Whoops! Nu kommer jag ner. Jag fortsätter att gå. Ni ser, det är som skugga här. Många gamla träd. Fast de lutar ganska mycket åt alla håll och kanter. Det är inte ett naturreservat utan det är en helt vanlig skog i Jämtland som är väldigt orörd. Ja, i Stockholm är det nog varmt idag. Igår så, när vi målade så hade jag på mig shorts och linne hela dagen. Men tycker ni om... Vart brukar ni promenera? Brukar ni promenera utefter sådana här stigar i skogen eller vart är ni ute och går någonstans? Jag ska snart sätta mig och visa vart vi brukar ta med oss en grill. Om man tar med sig en bärbar grill
så är det här ett perfekt ställe att att sitta och titta på älven och bara mysa i naturen. Nu kommer jag mer och mer ut mot älven. Här glittrar det. Solen glittrar i älven. Det finns väldigt mycket fin fisk här. Öring och röding. Och nu börjar det komma lite mer klippor. Här ser man också ett trä som har ramlat. Det är 28 grader i Polen. Men nu börjar det faktiskt bli lite varmare här. Det här heter Duved, Åre Duved. Och hela den här stigen ligger bara 1,5 kilometer från där jag bor. Så jag behöver inte ens ta bilen. Här framme finns en liten... Så här kan man sitta. Där ska jag sätta mig en stund. Och prata med er. Och sen ska jag visa att folk faktiskt grillar här. Nu blåser det lite så ni får säga till om inte. Här ser ni att vi brukar inte grilla på berget utan vi brukar ha med oss en engångsgrill. Här är det väldigt skönt att sitta. Det här är utsikten. Och det är inte speciellt långt att gå hit. Så vi brukar sätta oss här och grilla. Eller bara ta med oss vanligt fika. Idag blåser det ganska mycket och då ska man inte grilla. Tänkte jag skulle försöka sätta ner den här. Så ni fick se hur det ser ut. Åh, hej! Här borta så ligger järnvägsbron. Och där så kan man... Ja, det är som en fors. Och det finns en bänk där också. Och sen kan man sitta här. Och det är ju helt fantastiskt. Och sen så tittar man ut över vattnet. Ja, det här är ett bra ställe. Det här ger energi. Om man känner sig lite stressad. Om man känner att man behöver lite lugn och ro. Så är det väldigt skönt att sätta sig där. Och bara njuta utav naturen. Sverige är ett vackert land. Och jag har hört nu att väldigt många åker... De kan åka till Sverige på... Vad kallar de det? Coolcation eller vad det är. Alltså, det är så varmt på många ställen i Europa. Så då åker de hit istället. För att här är det svalare. Och då åker man på en coolcation. I morse när jag vaknade var det 15 grader. Men nu är det väldigt mycket varmare. Vi ska gå bort och sätta oss på en bänk där borta. Men jag måste vända för att se så att ni ser vad jag ser. Indalsälven är en ganska bred älv. Den börjar inte långt härifrån och så slutar den i Sundsvall. Så den rinner i stort sett genom hela Sverige. Åt det hållet ligger Sundsvall och åt det hållet ligger Norge. Det är 5 mil, 50 kilometer till Norge härifrån. Ja, Sverige kanske blir det land som man åker till för att få svalt. Jag tror det kommer bli så att många längtar efter regn.
Att man känner att jag har inte känt att det har regnat på jättelänge. Så jag måste åka på semester där det finns regn. Ja, vi ska fortsätta att gå. Det här var en liten soffa. Nu såg jag att det fanns några lingon. Vi har väldigt mycket lingon. Har ni lingon? De är ju väldigt vackra. Det verkar som att det börjar bli dags för lingon. Där har ni lingon. Jag tror att blåbär har redan blommat ut. Man kan inte plocka blåbär längre. Men lingon kan man plocka. Jag använder jättemycket lingonsylt. Till köttbullar. Till blodpudding. Till rårakor och bacon. Brukar ni använda lingon till någonting? Eller plockar ni lingon? Här går jag, det är väldigt mycket rötter. Ja, lingon. De heter lingon. Och ni hoppas att det ska regna. Jag hann inte riktigt läsa. Era kommentarer försvinner så snabbt. Så jag kan inte ha glasögon på mig för då ser jag inte stigen här. Ja. Jag ska sikta in mig på nästa bänk så ska ni få se klipporna. Mycket rötter. Men det fanns en bänk här framme också. Så kan vi sitta och titta lite grann på vattenfallet om det inte överröstar er. Jag tror man kan gå ner den här stigen. De här kallas för en stig. En stig. Det är ingen väg för att den är för liten. Och här går det nedförs. Vi säger nedförs i Jämtland. Det är lite norrländskt. Vanligtvis så säger man nerför. Oj, oj, oj. Nu ska vi se. Där har jag siktat in mig på en bänk. Och nu är jag närmare vattenfallet. Tyvärr har någon målat graffiti där. Eller vissa tycker om graffiti också. Här finns en bänk. Ofta så pratar man om, ni pratar om regn. Och hör ni mig nu? Det brusar väldigt därifrån. Men jag har ju en sån här mick med muff. Jag hoppas ni hör mig. Jag ska se om jag kan gå under bron sen. Här, om man dyker här. Om man snorklar här. Då kan man hitta ganska mycket kanonkulor. Därför att på 1700-talet så krigar ju Sverige i Norge. Och jag har gjort en film om karolinerna. Och det dog nästan 3000 karoliner för att de var här på vintern runt nyårsafton. Och vad bra, tack att ni hör mig. Och så därför om man dyker här eller snorklar, då finns det otroligt mycket kanonkulor. Här är det såna här, det är som hålor som har blivit av inlandsisen. Det är stenar som har snurrat runt och gjort hålor. Här är järnvägsbron. Och jag ska se om vi kan gå under eller hur vi kan göra. Jag får nog ta en annan väg då. Här är det också väldigt skönt att sitta. Jag ska se om jag kan komma lite längre. När det är
Kallar ni det för glaciärkvarn? Det säger vi nog inte på svenska. Vad kallar vi det? Jag vet inte vad vi kallar de där hålorna. Men här någonstans, utefter den här kanten, så finns det hällristningar. Hällristningar, det gjorde de ju på vikingatiden. Så gjorde de hällristningar. Men man kan bara se de hällristningarna när det är väldigt lågt vatten. Så precis innan isen har smält, då är det lågvatten. Och då brukar vi försöka leta reda på vart de hällristningarna är. Jag ska se om jag kan ta den andra stigen bort nu och ta mig under järnvägsbron. Jag tycker om de här klipporna. På västkusten i Sverige, då finns det ju massor med sådana här klippor. Och jag tycker om, firade min barndom väldigt mycket på västkusten. Så det är mysigt med klippor. Men det är mysigt med skog också. Nu ska vi se. Jo, jag kan nog gå under. Nu ska Barbara gå. Här har ni järnvägsspåret. Det går inte så många tåg här, men jag tänkte se om det går att gå under idag. Ibland går och ibland går det inte. Nej, det är nog för mycket vatten. Här kan man bada. Hos oss här så är det väldigt många som badar väldigt kallt. De älskar att såga upp ett hål. Jo, jag kan gå under där. Hej då, Barbara! Här är det lite lugnare. Här kan jag gå. Tänk om man skulle hitta mycket graffiti här på väggarna. Man får egentligen inte gå över järnvägsbron, alltså över järnvägen. Så det bästa är att gå under här. Sån här vacker natur har vi bara 1 kilometer ifrån mig. Nu ska jag gå upp för den här lilla stigen. Och så har jag varit duktig och inte gått över järnvägen. För det ska man inte göra. Det kan ske olyckor. Min hemstad heter Duved. Och det är egentligen ingen stad. Utan egentligen är det bara en liten by. 1500 invånare kanske. Nu kommer jag upp på en höjd här snart. Här finns det hallon. Fast de är nog också... Det är nog slut på hallorna. Ja, Duved heter det. Så här är det. Här är järnvägsbron. Och där går älven. Och sen så fortsätter den åt det hållet ända mot Sundsvall. Och här har vi också fjäll. Så jag ska gå på den här lilla stigen. Så jag är snart framme i... Ja, då har jag gått fiskestigen. Man kan fortsätta ditåt på fiskestigen också. Det är jättefint väder idag. Det blåser lite och det är ganska skönt. Där framme har vi typiska svenska hus. Det är
Röda hus med vita knutar. Nu har jag hittat en funktion där jag kan titta på era kommentarer. Det är ju bra att jag lär mig något varje gång. Ja, vad har vi gjort? Jag har fått ett nytt schema i skolan. Jag jobbar ju som lärare och jag jobbar både på högstadiet och gymnasiet. Och så jag är på 2 skolor. Jag jobbar på högstadiet i Duved och sen så jobbar jag på gymnasiet i Järpen. Och för att åka till Järpen så är det 35 kilometer enkel resa. Jag har fått ett nytt schema som är jättebra. Sen har jag börjat med något. Nu ska vi se, nu ser jag inte. Jag har börjat med något i skolan. Ni vet att i de flesta skolor så har man kanske alldeles för mycket datorer, i alla fall i Sverige. Jag vet inte hur det är i andra länder. Jag tror att i Finland så är det inte lika vanligt att ha mycket datorer i undervisningen som i Sverige. Och jag har börjat att ta bort datorerna. Och så kör jag inte digitalt utan jag kör analogt istället. Så alla elever är tvungna att skriva i en skrivbok istället. För att om man skriver så finns det nervgångar som går ifrån fingrarna och upp i huvudet så att man minns mycket bättre. Vad tror ni om det? Hur lär ni er ord? Skriver ni dem många gånger eller hur gör ni? Säger ni dem högt? Eller skriver ni dem? Eller lyssnar ni på dem? Men tack! Nu är det någon Bobba som är fantastiskt givmild här. Jag är riktigt inte van vid sånt. Nu kommer jag av mig lite grann. Jo, vad tror ni om det? Att man inte har för mycket datorer i skolan. Så nu får de säga efter mig. De får härma mig och skriva i anteckningsböcker. Jag har läst jättemånga studier på att man lär sig mycket bättre om man skriver för hand än om man skriver på en dator. Vad tycker ni om det? Snart är den här promenaden slut vid fiskestigen. Men jag funderar, nu har det gått 43 minuter. För hur många år är det sedan nu? 2029? Nej, 2019. 2029 har inte varit än. 2019? Jo, det är så här. Jag bor i ett område där väldigt många turister vill hyra boende. Och då hade vi tänkt bygga ett attefallshus. I Sverige har man ett hus så får man bygga en friggebod och den är på 15 kvadrat. Och så får man bygga ett attefallshus som är på 25 kvadrat. Och då tänkte vi bygga ett attefallshus och hyra ut. Bara för att, ibland kan man hyra ut sitt eget hus. Och ibland kan man hyra ut attefallshuset. Därför att det är så otroligt många som tycker om att vara här och bo här. Och vill fira semester här. Men vi bor på en mark där man inte kanske får bygga attefallshus. Nu skriver Stefan att han tror att man kommer ihåg bättre om man skriver för hand. Och det finns vetenskapliga studier som visar det. Ja, så jag sparade pengar och pengar för att bygga ett attefallshus. Men det blev inte av. Så jag köpte inget. Alltså vi kunde inte bygga det där attefallshuset.
Så då köpte vi ett litet hus i Duved som vi tänkte att vi ska använda för att kunna hyra ut. Men det finns inget vatten och det finns inget avlopp i det huset. Så jag kanske ska visa er det huset. Jag har nog tid. Det tar inte så många minuter att gå dit. Så det är gamla banvaktarhuset i Duved. Så på min fritid så håller jag på och renoverar. Jag bygger, jag målar. Och jag är ju ingen snickare. Men jag gör så gott jag kan. Och det blir så bra så, brukar min mamma säga. Så nu går jag på en liten grusväg här. Här finns det små röda hus. Det här kan vara ett fritidshus. Som folk bara bor i. Ja. Nu ska vi se, min katt. Vad sa ni om min katt? Men tack Vesa. Herregud. Jag tror jag har fått 3 donationer den här videon. Det brukar jag inte få, så jag är lite chockad. Nu ska vi se, jag tror inte man kan gå ner här. Vi måste nog gå här. Ni frågar hur det är med Fluffis. Ja, Fluffis, hon var ju till veterinären flera gånger. Och nu mår hon bra. Men vi har fått ett annat problem. Jag har en övervakningskamera på baksidan av huset. Och vi har sett att det finns en grävling där. Och grävlingen har jagat Fluffis. Det har jag med på film till och med. Så det är lite galet. Kommer en bil här och det var väldigt blött i gräset. Nu ska jag bara gå till mitt lilla hus. Jo, såna här har vi i Sverige väldigt ofta. När man ska köra långsamt så lägger man ut farthinder. Och så ställer man ut blomlådor som farthinder. Gör ni så? Hos er? Visste ni att man kan bygga ett friggebod och ett attefallshus på sin tomt i Sverige? Och för friggebod, då behöver man inte ens ansöka om bygglov. Utan man kan bara sätta upp en friggebod precis som man vill. Ett attefallshus ska man anmäla att man sätter upp, men man behöver inget bygglov. Så på så sätt så kan man faktiskt fixa boende till sina barn, eller om man har äldre föräldrar som man vill ha nära. Rönnbär. Så otroligt vackert. Jag gillar hösten. Om det är fint väder. Om det är någon av er som bor nära här, så har vi en höstmarknad i Åre. Och den är alltid sista helgen i september. Och då brukar det komma uppåt 10 000 personer till den höstmarknaden. Och det är jättemånga som säljer mat och andra saker som är typiska för Jämtland och Norge. Men herregud. Skogen i Duved såg ut som den vi hade i Pennsylvania. Tack så fantastiskt mycket för bidraget. Här har de byggt, ser ni? En jättestor, vad ska man kalla det? Kraftstation. Där de fördelar elen. Här skulle inte jag vilja bo nära. De säger att man ska inte bo för nära, allt för hög spänning. Här har ni ju eltrådar. Ser ni? Jag skulle inte vilja bo under de eltrådarna heller. Inte. Hur bor ni? Bor ni i lägenhet eller i hus? Eller bor ni på landet?
eller i stan eller kanske i en liten by som jag bor i. Hur bor ni? Här är en lite större väg. Men alla de här husen här bakom, det är nog fritidsboende. Sådana som folk bor i när de är här på semester. Jag hoppas att den här tar bort blåsten, för nu blåser det ganska mycket. Nu möter jag en bil till. Här har de ett värmeverk. Jag tror att de faktiskt eldar där. Vi har ju återvinningscentraler. Det förkortas ÅVC. Och där lämnar man ju in en massa saker. Och det finns ju någonting som heter brännbart. Att man kan lämna in sopor som är, eller sånt som är brännbart. Ja, jag vet inte hur jag ska göra för att få bort. Jag får vika ner micken lite grann. Viktor. Och jag tror att de bränner i det där värmeverket. Så bränner de sånt som man lämnar in på återvinningscentralen. Nu har jag snart gått i en cirkel. Nu är jag snart tillbaka där jag började. Men jag måste få visa mitt lilla hus. Så se vad ni tycker om det. Det ska bli roligt. Kommer ni ihåg att jag har varit på paddelhallen? Jag visade var min man jobbade. Och där finns det paddelbanor. Man spelar paddel med sån här racket. Och så finns det en tennisbana. Och så finns det en golfsimulator. Och en skjutsimulator där man kan skjuta och träna. Och sen så har de en klätterhall. Och sen på övervåningen så finns det massor med kontor. Och det har vi här framme om ni känner igen er. Här har ni stora paddelhallen. Det finns även ett gym. Och här går den där bäcken som jag började vid. Mångån. Så här är paddelhallen. Och sen behöver vi bara gå en liten bit från paddelhallen. Så kommer vi till barnvaktarstugan som vi har köpt. Så snart är jag där. Nu möter jag massa folk. Hej hej! Hej hej! Alltså, om man bor i Stockholm eller i en storstad, då kanske man inte hejar på alla. Men om man bor i Duved, om man möter folk, så säger man hej. Och jag tycker det är trevligt. Här har vi ett stor paddelhall. Och sen där framme, det där lilla huset där. Det köpte vi istället för att bygga en egen friggebod. Så det där huset håller jag på att renovera. Jag och min man. Och min kusin, han har ställt en byggbarack där. Så här, det här lilla huset, det kallas för barnvaktarhuset. Det byggdes 1952. Och i det här huset så bodde, barnvaktaren. Han som kollade så att alla, för där ligger järnvägsspåret. Och i Duved så står man här vid det här lilla huset. Och så tittar man hit. Där är tågstationen i Duved. Så nu ska jag bara gå in här så ska ni få se. Den här står på stenpelare. Och alla de här stenpelarna stod faktiskt huller om buller. Så vi har rättat till alla stenpelare. Vi har tagit bort massa jord runt huset. Vi har skrapat hela huset. Få bort gammal trä. Vi har målat hela huset. Vi har bytt dörr. Och vi har bytt fönster. Och sen så har vi
Oj, nu tappar jag nycklarna. Wow. Här håller vi på och bygger. Här ska vi bygga en toalett. Här håller vi på i köket. Vi har en gammal gjutjärnsspis. Och vi har precis haft en kille här som har fixat, så nu går det att elda här. Så han har fixat så hela skorstenen fungerar. Här var det en vägg. Och vi har tagit bort den här väggen. Och sen så har vi satt dit en kamin här. Och sen har vi ett sovrum som man faktiskt kan sova i om det vore bäddat. Ja, det här huset är från 1952. Så här har vi har sovit här flera gånger. Vi har kört ozonrenare. Att man har renat luften för det luktar så mycket sommarstuga här inne. Och jag älskar det här taket. Det här taket har jag haft, det var jättemycket kvistar i det här taket. Så jag har haft en sån här kvist, man har någon vätska som man har på kvistar så att de inte ska lysa igenom när man målar. Som ni undrar vad jag håller på med när jag inte undervisar och när jag inte är på YouTube och gör filmer och när jag inte är min man, så är jag här och målar och fixar. Bara taket i 3 rum har nog tagit uppåt 60 timmar att fixa. Men jag tycker om att göra saker. Ja, visst är det vacker gjutjärnsspis. Men vi har gjort alla jobbiga saker. Här har vi satt upp gips på väggarna. Och vi har bytt fönster och så. Min pappa, när han var yngre så var han deltidsbrandman. Och då var det väldigt många människor som brann inne. Och jag ska visa hur det ser ut på övervåningen. Här har man en liten trapp. Det är ganska brant att gå upp här. Här kommer man upp till, det är som ett loft här uppe. Här håller vi också på, jag bygger överallt i huset samtidigt. Så här har vi också satt dit en kamin. Här är en gammal täljstenskamin. Och den här stenen kallas för täljsten. Och den bevarar värmen. Om man bryter den där täljstenen i Handöl. Och det ligger bara kanske 3-4 mil åt det hållet. Men det som var så fruktansvärt var att när vi köpte det här huset så fanns det nästan, det var bara ett sånt där pyttelitet fönster, rektangulärt. Och så satt det bara en plexiglasskiva för. Så där har vi satt ett fönster som går att öppna. Och sen måste man krypa in i nästa rum. Här. Jag kryper. Här håller jag också på och målar. Men här har vi satt dit ett jättestort fönster. Med en brandstege ska sitta nedanför. Så här har jag målat. Och nu ska vi lägga golv. Nästa helg ska vi lägga golv här. Och den där väggen ska vi nog ta bort helt. Så att man får en större öppning in i andra rummet. Ja, det kommer bli vackert det här huset efter renoveringen. Jag fyllde 60 år i sommar. Och vi har ett ganska stort hus hemma. Alltså vi har 7 rum och kök. Och vi har varit familjehem. Alltså att vi har tagit hand om andras barn. Som det har kanske varit lite struligt. Så vi har alltid haft väldigt många som har bott hemma hos oss. Men nu är det bara jag och Thomas. Så antingen så säljer vi vårt hus om 5 år och flyttar hit. Det tänkte vi. Ja,
Erik skriver att huset ser mycket större ut på insidan än på utsidan. Har ni sett Harry Potter? De har ju små tält. Och sen när man går in, då är det hur stort som helst. Så jag brukar kalla det här för ett Harry Potter-hus. Det ser pyttelitet ut på utsidan. Och sen går man in, så ser det väldigt mycket större ut. Jättekonstigt. Ja, det är mycket jobb. Fruktansvärt mycket jobb. Men samtidigt så kan jag göra väldigt mycket själv. Så all målning, slipning, när man spacklar. Det här har jag spacklat. Och spika och såga gipsskivor. Allt sånt kan jag göra själv. Men vi fick hjälp med skorstenen. En helt fantastisk kille som heter Paul Cawthorne. Han har gjort... Ska ni komma och hjälpa mig? Ja. Jag är en modig kvinna. Va? Översätts Harry Potter med Henrik Pettersson. Det var helt galet. Ja, jag tycker om, eftersom jag skriver böcker och jag jobbar som lärare, så tycker jag om att jobba med kroppen. Jag tycker om att måla. Jag tycker om att slipa, spackla och göra sånt. För då blir det lättare i huvudet, tycker jag. Alltså då kan jag tänka bättre. Och vi har redan lagt ner. Det största jobbet har vi redan lagt ner. Men saker som att göra, kaminer och skorstenen, det klarar jag inte av själv. Och sen ska vi ta in en kille som ska lägga elen. Så jag hoppas att det här är klart i vinter redan. Då ska jag visa hur det ser ut då. Ja, nu har det gått en timme. Och jag tror jag avslutar vid min... nu ska jag bocka mig ner. Alltså tror ni inte att det blir bättre att ta bort hela den där väggen bakom skorstenen? Så det blir ett helt öppet rum här. Det tror jag. Så jag slutar den här promenaden vid min fantastiska lilla spis. Här är min täljstenspis. Och den är nog ganska gammal. Så ja, jag kommer göra fler uppdateringar hur det går med mitt lilla hus. Så jag fyller också 60 år om en månad. Tack för alla bidrag, ni som har gett mig bidrag den här filmen. Jag blir lite chockad för jag är inte van vid det. Jag tror att det är mera gamers som får det. Och jag kanske inte är någon jättegamer. Och tack för alla som har följt med mig. Jag är ytterst tacksam. Ni är just nu 82 stycken som tittar. Och jag skulle vilja sända all min kärlek till er. Nu har ni fått följa med mig på en språkpromenad runt Fiskestigen. Och sett Indalsälven och en riktigt gammal skog. Och så kommer det översättning inom några timmar. Så kommer jag lägga översättning på alla språk. Så då kan ni titta på den här igen. Och antingen ha svensk undertext eller också undertext på ert språk. Och så skriver ni upp alla ord som ni inte förstod. Ja, visst är huset fint. Vi har jobbat så att det här kommer bli fint sen. Vi har gjort många saker på det. Tack så hemskt mycket för idag. Så syns vi nästa söndag klockan 12. Och jag tycker galet mycket om er. Och tack Viktor för alla dina kommentarer. Och tack Vesa. Och tack Lydie. Idag blev det en språkpromenad. Hej då Leila. Jag ser inte riktigt vad det står, men Mariamiei och Majori, tack för idag. Och sen är det bra att fira semester i Sverige, därför här är det kallt. Ha en fortsatt härlig söndag. Ja, tack för att ni, Angela, för dina ord med lycka till med renovering.
Jag kanske ska göra en egen film om hur huset blir sen. Hej då! Hej då Rut! Nu ska jag se om jag kan stänga av här då. Så. Hej då!